När man ska beskriva och klassificera en jordart så har man ju lite olika kriterier som man använder för det här. Och ett sånt kriterium är till exempel att prata om storleken eller mängden av olika typer av partiklar. Och vår vanligaste jordart i Sverige heter ju morän. Och moränen kan ofta också beskrivas utifrån mängden av olika typer av partiklar, men också storleken på dem. En vanlig indelningsgrund är då att prata om till exempel blockigheten, alltså hur mycket det finns av stora partiklar i form av block. Dels hur stora de är, men också till exempel hur många de kan vara. Här går jag fram på en typ av morän som är ganska vanlig ändå. Den innehåller nu mycket sand och grus och egentligen alla möjliga typer av partiklar. Men här, precis som man ser när jag går, så finns det också väldigt mycket block i ytan som är väldigt synliga. Både stora och lite mindre block. Och det är ganska många av dem också som kommer fram i ytan. Går man in skogsmark där det finns mycket block eller är rikt på stora och små block, så kan det ändå vara svårt att upptäcka att det här är en blockrik mark. För den kan vara väldigt täckt och skymd i all vegetation som mossa och annat ris som växer på marken. Många gånger så kan det vara ganska svårt att se de här framförallt lite mindre blocken och hur mycket block det kan finnas. De kan vara liksom övervuxna, täckta med mossa och annat. Då kan det vara ganska effektivt att ta sig ut på ett kalhygge eller någonstans där man alldeles nyligen har huggit ner skogen och öppnat upp marken. Då kan det bli väldigt tydligt vad det är för blockighet där man är. På den här platsen så blir det ju väldigt tydligt när vegetationen är borta med hur mycket block det finns i ytan och hur stora de är. Och till och med att det finns i marken här som då skogsmaskinerna har rivit upp helt enkelt när de har kört på den här platsen. Men ibland spelar det nästan ingen roll om det finns mycket vegetation eller inte. Att det finns mycket block och kanske till och med stora block är ganska uppenbart, trots att det är täckt med vegetation till viss del. Att det finns en massa block här, både på och antagligen i själva moränen i marken, det beror ju på inlandsisen förstås. Moränen är ju ett material som har transporterats och avsatts av, i det här fallet, inlandsisen. I vissa fall så kan det ju också bildas morän idag av till exempel glaciärer och landisar. Men den svenska moränen, den kommer ju då från inlandsisen under istiden. Och då har den tagit med sig stora partiklar som block i själva ismassan. Och sen avsatt dem under avsmältningen.